en... Och nu den här gången så har vi första riktiga. Nu ska vi ta riktigt. När vi börjar har vi 2 tomma båtar. Så sätter vi på ugnen. Och vi ska ha den på 200 grader. Se till helst att inte ha en krängig bebis med dig. Så, då slår man ner allt bröd i skålen. Så tar man vatten, så häller man i det. Och medan vi skålar så tar man hela kastrullerna. Sen ska man tråda. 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 Sen tar man lite bakor. Tråda. Och sen tar man lite mjöl. Nu ska vi bryta fritt. Då tar vi sillmust. Perfekt. Tar man lite mjöl. Så. Och sen häller man upp degen bara. Så. Hela. Då ska vi lite till. Sen så får man 2 fina bröd. Så, nu ska de vila i 35 minuter. Medan det är här så kan vi titta på smärs. Ja, då har det gått 35 minuter och då ska vi ställa den här. Då ska vi testa dem med lite vatten. Vänstra. Så vänstra. Och vänstra. Och vänstra.